SS, som bland annat rekryterades ur Hitlerjugend, var i nazismens begynnelse så kallade Schutzstaffel. Det vill säga de styrkor som ansvarade för att skydda ledarna. Senare hämtades vakter till koncentrationslägren ur deras led. SS har nu utvecklats till en riktig armé, Waffen-SS. Det är elitstyrkor under befäl av Himmler som en dag ska ersätta den reguljära tyska armén, som inte längre anses helt pålitlig. Himmler rekryterar i allt högre grad fanatiker från de ockuperade länderna, till exempel dessa bosniska SS-män som stormuftin av Jerusalem kommit för att inspektera. För stormuftin är judarna, islams och Nazitysklands gemensamma fiende. Hitler har sagt honom att stunden är inne för att befria det arabiska folket. I den ockuperade delen av Ryssland har SS inga svårigheter att rekrytera två divisioner kosacker. De har redan dåligt rykte för sina blodiga antisemitiska pogromer under tsartiden. De bildar den fruktade 15:e kavallerikåren inom SS. Tyska armén å sin sida tvingar 1 miljon sovjetiska krigsfångar att göra krigstjänst. De får välja mellan att svälta ihjäl eller slåss på tyskarnas sida. En del är också motståndare till Stalin, som hjälten från slaget om Leningrad, ex-generalen Andrei Vlasov. Efter att ha blivit tillfångatagen hoppade han av från Röda armén till tyskarna. Han ska föra befäl över den så kallade Rysslands befrielsearmé i tysk uniform. Denna sannskyldiga främlingslegion får förtur till den bästa utrustningen, som till exempel superstridsvagnen Tiger, som konstruerats av den geniala ingenjören Ferdinand Porsche. Med sin 88 mm kanon, som är den bästa under det här kriget, är en Tiger lika mycket värd som 10 av de allierades stridsvagnar. Hitler fattar nytt mod i sin Weihlia. Nu har han det som behövs för att återkasta sig in i det han är besatt av, nämligen att krossa den röda armén. Han tänker anfalla vid Kursk. Ryssarna har varit oförsiktiga och befinner sig för långt fram mellan de tyska ställningarna. Det är ett idealiskt tillfälle att omringa och förinta dem. Denna plan får namnet Operation Citadel. Det är inledningen till historiens största pansarslag. 2700 tyska stridsvagnar står beredda att möta 3600 sovjetiska. Men Tigerstridsvagnen är tekniskt helt överlägsen. Hitler är säker på att offensiven ska bli en framgång. Till ledare för de 600 000 soldaterna har han utsett generalfältmarskalk von Manstein, som var den som vann slaget om Frankrike åt honom. De tyska stridsvagnarna lyckas med sin offensiv tränga igenom de sovjetiska linjerna. Men de möts av ett starkt ryskt pansarförsvar och enorma sammandragningar av stridsvagnar. De tyska styrkorna tvingas tillbaka. Det verkar som om fienden vet exakt var de ska anfalla. Och varje gång finns det ryska stridsvagnar där som ligger i bakhåll. Orsaken är att britterna lyckats erövra den tyska krypteringsmaskinen Enigma och forcera den kod som används. Hädanefter kan de läsa alla order i klartext, även de mest hemliga. Churchill förbjuder att man överlämnar denna information till ryssarna för att inte väcka tyskarnas misstankar. Men den effektiva sovjetiska underrättelsetjänsten i Storbritannien lyckas få tag på avkodade utskrifter av tyskarnas anfallsplaner och skickar dem till Moskva. Detta krig är också spionernas krig.
Vid Kursk blir resultatet katastrofalt för tyskarna. De har redan förlorat 50 000 man i det här slaget. Manstein vill ha förstärkningar för att kunna fortsätta med offensiven. Han väntar på Hitler. Han säger genast till honom: "Vi har haft förluster, men det har ryssarna också, mycket mer än vi." Hitler förefaller mycket villrådig. Han hasplar ur sig några intetsägande fraser. Och Manstein skrev senare: "Han gjorde ett kraftlöst intryck." Det här intrycket bekräftas när Manstein visar Hitler en sammanställning av förlusterna vid Kursk. Kriget har redan kostat Tyskland 2 miljoner man, döda, sårade och saknade. Och luckorna kommer inte att fyllas av SS-styrkorna. Slaget om Frankrike och de andra segrarna i blixtkriget känns nu långt borta. Kursk är den verkliga vändpunkten i kriget. För nu övergår Hitler till defensiven. Paranoid som han är kräver han att stenografer ska vara närvarande för att nedteckna inför historien allt som sägs i denna avgörande stund. För Manstein är ännu ingenting förlorat. Och han bönfaller Hitler att återuppta offensiven. Hitler vägrar. Slaget vid Kursk är avslutat. För Hitler är det mest angelägna just nu att skicka förstärkningar till Sicilien, där de allierade just har landstigit. Skruvstädet spänns allt hårdare. Händelseutvecklingen är snabb. Hitler lyckas bara fördröja de allierades framryckning. Men han kan inte förhindra Mussolinis fall, som får till följd att Italien kapitulerar och byter sida i kriget. Den nya italienska regeringen håller Mussolini fängslad uppe i bergen. Hitler skickar en styrka med fallskärmsjägare för att befria honom. Han vill återinsätta Mussolini vid makten, så han skickar honom tillbaka till Italien för att upprätta en ny fascistisk stat med hjälp av den tyska armén. Hitler invaderar Italien och tvekar inte att låta sina soldater skjuta på de forna allierade när de försöker göra motstånd. Han ockuperar Rom och sätter genast igång med att förfölja judarna. För Hitler är det viktigaste av allt att förhindra att de allierade landstiger på fler ställen i Italien och i Frankrike. Detta är Fästning Europa, som den otroliga Atlantmuren står som en symbol för. Det är en lång rad av befästningar från Norge till den spanska gränsen. Rommel har fått i uppdrag att försvara Fästning Europa och han säger: "Det är absolut nödvändigt att slå tillbaka britterna och amerikanerna redan på stränderna. Sen kommer det att vara för sent. Den första dagen kommer att vara avgörande vid landstigningen. Det kommer att bli den längsta dagen." För Rommel och nazisterna börjar nu Ragnarök. Men den här tyska journalfilmen med Rommel på en mottagning hemma hos propagandaministerns fru Magda Goebbels återger ändå nazistledarnas sinnesstämning i det här skedet av kriget. Den nazistiska ideologin gör dem förvissade om seger och sveper undan alla tvivel. Magda Goebbels ser upp till Hitler som en gud, fastän han drar med sig Tyskland ner i brottslighet och död. Hon har gett sina 6 barn förnamn som alla börjar med H som i Hitler. Helga, Hildegard, Helmut, Holdin, Hedvig och Heidrun. Hon kommer att mörda dem allesammans, det ena efter det andra, på Tyska rikets sista dag.